I början av oktober släppte Magnus Uggla sin nya singel, Världen i din. Låten är en kärleksförklaring till sonen Ruben och handlar om att han har hela livet framför sig. Nu hyllas artisten för en helt ny version av låten som han lagt upp med en video på Facebook. I klippet sitter sångaren i en teatersalong tillsammans med en grupp musiker med blåsklaviatur och stråkar. Inlägget har på bara 13 timmar fått över 3000 likes och mer än 1000 delningar. I kommentarsfältet får Magnusugla flera hyllningar från sina fans. Bland annat skriver en följare att versionen är otroligt vacker och välgjord.